de medio. Jo, som ni har läst på titeln så har jag köpt Sveriges billigaste BMW E36 328 för 50 000 kronor från Estland. Jag ska göra en lång historia kort. Jag har pratat med killen som sålde bilen i cirka 2-3 månader fram och tillbaka eftersom att bilen var obesiktad. Och jag ville helst att när vi köper bilen den ska vara besiktad för kanske kan finnas dolda fel. Så men tyvärr han kunde inte besikta den och han jobbade i Sverige. Han åker fram och tillbaka från Estland till Sverige för han jobbar här. Och sen också, han bygger just nu sitt hus. Men det han sa som var fel på bilen, det var att det var för breda fälgar. Det stack ut från karossen och även en bussning som var dålig bak. Och att bilen var så låg för att man kommer inte upp i besiktningsrampen. Och i Estland, de är mycket strängare än här i Sverige. Så fort fälgarna sticker ut från karossen eller att den är för låg och inte kommer upp på rampen, så kommer de skicka hem dig direkt. Och de kommer inte stå emot bilen. Så jag och min bror kom fram till att vi tar bilen för det var flera som stod i kö för att köpa den. Och det var så billig så att även om det skulle vara så att det är stora fel så har vi råd att fixa den. Och det kan vara en kul grej vi gör ihop. Men det jag ville att han skulle göra först innan vi köper den, det är att han ska köra bilen till min morbror och visa upp den så att allt stämmer överens om vad han säger om bilen. Och vilket gjorde, min morbror kollade upp bilen och allt verkade exakt som han sa. Så vi köpte den. Men nu kom till andra problemet. Den har stått hos min morbror i 1 månad och vi har haft väldigt svårt med tid att hämta upp den. Och varken jag eller min bror har haft tid att hämta upp den från Estland. Men till slut kom vi fram till en lösning. Det är så att jag hjälper en vän i Estland för att importera in motorcyklar från Sverige till Estland. Och tydligen var han intresserad utav en bil här i Sverige. Så det jag sa till honom att om han kunde plocka upp bilen från min morbror och köra den från båten och sen till Stockholm för att leverera den till mig. Och det kunde han. Så det är där vi är nu. Så att först jag plockar upp min bror och därefter får ni se hur bilen ser ut. Så vi ses där. Så äntligen är vi framme nu. Nu är bilen här. Vi kan visa er. Den ser riktigt fin ut. Riktigt fin. Man får se i kanalen när vi bygger den. Och allt möjligt. Men den ser väldigt fet. Men den är fet redan. Den är riktigt fet redan. Så där står även min E30. Men den ser extremt fin ut. Ni kommer få se den närmare när vi kommer till garaget. Nej, men gör så, vi ses, vi åker vidare. Vi åker hem och så får vi ses när vi är i garaget igen. Yes. This shit gon' change you, still love you. I'm in too deep, I sing my teeth. So they wanna trip out to my deep. Gotta take a step, I'll take a breath. Baby, I just say love, say love, say love. Yeah, yeah, yeah. Gotta say love, say love, say love. Yeah, yeah. I got to know I want you, I want you, I want you. You gotta know I want you, I want you, I want you. Innan vi visar BMW till er, så vi hämtade igår, så tänkte jag att jag ska göra service på min Volvo. Så i förra videon som ni såg så hämtade jag upp min vinterbil, den här då, hos min kompis, för den funkade inte, men nu funkar den igen. Jag var hos besiktningen och fick 2 stycken tvåor. Ena var brusten fjäder, höger fram, men jag tror inte att det är brusten, för jag har inte känt av något. Så vi får se om det är brusten eller om det är något annat. Och jag tror det var även CO-halt. CO-halt var för hög. Så det jag har hört att få ner CO-halten är att göra service på den. Så byta olja, oljefilter och även tändstift. Och sen efter det lägga i 15 liter etanol och sen resten med bensin för att få ner CO-halten. Så gör så att vi ses på lyften.
Volvo, så är man stamkund i Biltema. Vad ska man göra? Vi glömde att filma. Jag fick ju brusten på besiktningen, fick brusten en fjäder. Men det var inte brusten utan den hade hoppat ut ur skålen, så jag hade glömt filma det. Där uppe hade hoppat ut helt, så nu är den tillbaka i skålen där. Så där är skålen, där är fjädern. Ska se om vi får fokus. Där är skålen, fjädern, och då knackar vi in den in i skålen igen. Genom att lyfta här, så det inte ligger under belastning. Ja, så att nu tar vi bort filtern och oljepluggen och lägger dit en ny oljefilter och även ny olja. Löjligt att filtern sitter, så vad gör man? Så då slår man loss skiten. Nu har vi lyckats öppna i alla fall. Nu. Så där. Det enda man behöver till Volvo är mejsel och hammare. Det räcker med bara det. Fy fan. Min första service som vi gör. Och den satt som fan. Vi har inte hylsa. Jag tror det är 24 eller 25. Så det får bli den här och hammare. För att jag har försökt att dra med den och det sitter stenhårt. Så vi får ta hjälp av hammaren. Så, jag tror nu. Sådär. Ja. Här kommer det. Vi går in och tvättar upp bilen och så ses vi där. Så nu har vi tvättat klart bilen. Här står den. Vi går bara runt först och visar er hur den ser ut.
Ser riktigt fin ut. Följarna är riktigt feta. Jag heter Clement. Ser ni? Not sponsored by mommy and daddy. Hehe. Yes sir. Jag kan visa er invändigt också hur den ser ut. Vita skinnstolar. Bluetooth stereo. Där. Farthållare funkar. Ja exakt, farthållare funkar. Och även med det enda innertaket som ni ser. Den måste ner. Så det kommer vi få göra. Och slänga dit en ny Alcantara förmodligen. Så på baksätet. Så ser det ut. Smutsig, men det går alltid att åtgärda det här. Det vi kommer få säkert göra med den. Det är säkert en vinge här, ser lite mer aggressiv ut. Det här, jag vet inte om vi ska ta bort det eller behålla det. Att lacka om det eller när vi tar bort innertaket. Delita helt. Göra delete på den. Sen även lacka om fälgarna. För att hålla de här vita konstant kommer det ett helvete. Så förmodligen ha samma fälgar fast att jag lackar om dem. Och sen även lägga två slutrör. Slutrör ska bytas till att ha 2 slutrör bak istället för en sån här. Det är bagage. Ska se, vi har inte öppnat bagaget. Shit. Det ser riktigt skit ut som ni ser. Där kommer vi få åtgärda. Även den. Men man får räkna med för 50 000 kronor. Fan, det är bussning och... det är bussning och allt möjligt. Vi fick med. En riktig BMW det luktar här inne. Så ser den ut, lite smutsig. Helvete vad filten ser ut. Får vi få tvätta den. Annars, vanlig 328 motor i. M52 B28. What do you think about the car? Very nice. Very nice car. Very nice car. Beställt massa delar till BMW som är hemma och även som är på väg. Hela processen kommer ni få se i våra kanal. Kostnaden av grejerna, ursprunglighetskontroll hela vägen tills den är besiktad. Den är svinlåg så vi får se om man kommer in på besiktningen med det här. Kanske får vi slänga på vinterdäck som vi har vid sidan. Ja, för ni kan se den är väldigt låg så jag tror inte ens att det kommer in i regbesiktningen eller besiktningsrampen. Så förmodligen kommer vi få byta fälgar till typ några större dimension så man kan komma upp i rampen. Och de kommer klaga förmodligen på det. Och även att de sticker ut från karossen som ni kan se. Det här lilla. Det brukar de klaga på. Men det får vi se om. Det var allt för den här videon. Så vi ses i nästa. Peace.